1977 och efter 101 år i trafik så lades järnvägen mellan Uppsala och Länna ner. Men tågen, de rullar faktiskt vidare även idag. Idag ska vi åka med Lennakatten. Ja, det har blivit dags för avgång och det är dags att ta plats. Här. Vad är det här? Det är 3:e klass. Det får gå. Låt oss se om vi kommer in här. Oj! Sådär. Jag ser på den, va? Järnvägen mellan Uppsala och Länna invigdes redan 1876 och var den första delen av det som kommer att bli Stockholm-Roslagens järnvägar, som även innefattar dagens Roslagsbanan. Hela Stockholm-Roslagens järnvägar var en gång i tiden en stolt smalspårsjärnväg med 32 mil spår, primärt för godstrafik. Idag är 6,5 mil kvar i form av Roslagsbanan och ytterligare drygt 3 mil tack vare Lennakatten. Den första sträckan var den mellan Uppsala och Länna. Från början var syftet att skapa förbindelse mellan masugnen i Länna och Vattholma bruk. Den transporten tidigare hade skett med hästar. Då transporten av järnmalm passerade Länna tyckte bönderna i Almunge och Funbo att de också ville ha en koppling till Uppsala, där de i så fall skulle kunna sälja sin mjölk och spannmål. Det fanns dessutom flera kvarnar i Uppsala och ett nyöppnat mejeri. Fredrik von Essen, som ägde järnbruken, var huvudfinansiär och på grund av det stora intresset blev det både gods- och persontrafik hela vägen till Uppsala. Men det blev en billigare variant av spår, nämligen svensk 3-fots smalspår. Rälsen är inte bara smalare utan väger också mindre, ungefär 25 kilo per meter, jämfört med vanlig räls som väger ungefär 60 kilo per meter. 1884 invigdes också Länna-Norrtälje järnväg som då fortsatte banan österut mot Norrtälje. Redan innan sekelskiftet gick banans ägare Vattholma bruk och Rånäs bruk i konkurs och masugnen i Länna lades därför ned redan 1904. Det finansiellt starka Stockholm Rimbo järnvägsaktiebolag tog därför över banorna redan i början av 1900-talet och skapade Stockholm Roslagens järnvägar. Några hållplatser längs linjen tillkom och även andra godslinjer i Uppland norrut från Faringe och Rimbo. Namnet Lennakatten, det fick det här tåget tack vare att man hade en ångvagn som gick i bruk 1888 om jag minns rätt. Och den gick en 20 år kanske innan man sålde den vidare. Den här väsnade så lät lite grann som en väsande katt. Så. Och det gjorde att lokalborna började kalla det här tåget för Lennakatten. Under andra världskriget gick linjerna riktigt bra, men i samband med massbilismens intåg på 50- och 60-talet sjönk antalet resenärer snabbt. Järnvägen förstatligades och 1967 försvann persontrafiken mellan Uppsala och Rimbo. Men tack vare några eldsjälar startades museiföreningen Stockholm Roslagens järnvägar och de började köra museitrafik mellan Uppsala och Faringe redan 1974. I och med att även reguljär godstrafik upphörde 1977 fick föreningen 1979 ta över hela banan fram till Faringe. Museiföreningen Stockholm Roslagens järnvägar, det är de som kör de här tågen och också förvaltar de här tågen. De bildades 1968 och syftet var att bevara persontrafiken på den här sträckan. I början gick de parallellt med godstrafik fram till 1977 då även godstrafiken upphörde. Och sen dess är de ensamma på den här banan. Föreningen har också lyckats köpa upp de flesta stationshus längs sträckan och därtill kunna skrapa ihop en diger arsenal av lok, vagnar och tjänstefordon för just 3-fotsbanor. Det rör sig totalt om 7 ånglok och över 100 person- och godsvagnar och drygt 20 tjänstefordon, bland annat en Volvo rälsbil, snöplogar och slipersbrytare.
Till saken hör nämligen att det fallit an på föreningen att byta ut de slipers som ligger på banan, och då har de här maskinerna behövts. Föreningen byter också varje år mellan 12 och 1400 av banans totalt 50 000 slipers. Det kan man göra tack vare att man har så många tjänstefordon för just trefotsbanan. Ja, många av de här vagnarna som rullar på Lennakatten idag, de är faktiskt vagnar som tidigare rullade på Roslagsbanan. Men Roslagsbanan fick nya vagnar i början av 1990-talet, ungefär 1991-1992. Då tog museiföreningen över de här vagnarna. Så de har fått lite nytt liv. Dagens lok, det är lok nummer 5. Det byggdes i Falun 1909, så det är 110 år gammalt. Just nu så håller de på att fylla på vatten och kol till lokomotivet. Det går också under smeknamnet, de ser där skylten här, som heter Tor. Bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. A step back to see the truth around you. From a distance you can tell